Full fart genom gränderna, men kanske inte på blodigaste allvar. Idag springer såväl gammal som ung Gamla stanloppet. Lilly, hon ska springa med sin storebror Pelle. Springer gör mig glad. Det är väldigt kul att springa. Varför det? För att man får springa runt i Gamla stan och ja, man får springa med kompisar och ja. Har du tips till andra personer som ska springa i Gamla stan? Det är ju inte så lätt att springa på marken här, eller hur? Men man får tänka på att inte att springa ganska så här, stora steg och inte ta det om det är typ blött ute, så ska man inte ta det för snabbt i kurvorna. Jag tänker bara springa, fast jag kommer inte springa med foten upp. Alltså jag brukar göra så här att jag springer typ som de gör. Okay. Att jag springer liksom en fot upp och en fot ner. Och alldeles nyss så fick vi reda på att Lilly, som vi hörde här, hon vann sin klass. Taktiken en fot upp och en fot ner fungerade med andra ord. Grattis, Lilly.